en bättre skola. Det vill ni säga att vi är här till för att hjälpa er. Vi är inte hela tiden här för att kontrollera det. Vi ser ibland tidningsklipp, vi ser ibland så här fasanstora målningar av skolinspektionen kritiserar och så vidare och så vidare. Och det gör vi. Men vi är till för att hjälpa er till att skapa en bättre skola för elever och barnen då i Säfö kommun. Och jag minns en gång när jag pratade om detta, och innan var det någon som sa att ja, det är ju bra, framförallt är det gratis den här revisionen. Och det kanske det var med de små ordbitarna som finns numera, men jag hoppas att det även var nytt.